Men om man måste ljuga då? Förlåt? Ja, finns det inte olika sorters lögner? En vit lögn, menar du? Ja. En lögn är alltid en lögn. Ja, det tycker inte jag. Nähä. Och vad tycker du då? Ja, ibland kanske man måste ljuga för att andra liksom tvingar en till det. Om man kanske är rädd för någon till exempel, eller så vill man inte göra någon besviken. Då tycker jag man borde bli förlåten även om man har ljugit. Det finns bara lögn och sanning, Vilma. Ingenting däremellan. En lögn kan möjligen vara förståelig, men inte ursäktad.